Hej, jag heter Alexandra Moland och jag vill bara välkomna dig till den här videon. Vad bra att du ska ta dig tiden och kolla på den här. Redan nu gör du smarta beslut. Vem är du? Kanske är du student, mamma, arbetslös, sjukskriven, mellanjobb, trött på ditt jobb, redo för nya utmaningar, kanske är du gravid. Kanske söker du en mening i livet. Vem du än är, detta kommer vara för dig. Jag har alltid känt att det måste finnas mer. Det kan inte vara så här att man är fast i ekorrhjulet. Jag har aldrig riktigt blivit presenterad för network marketing tidigare. Men jag har alltid tänkt att det finns hinder med ett vanligt traditionellt jobb. Jag driver en frisörsalong. Jag har alltid varit frisör. Älskar mitt jobb, men hatar lönerna. Det spelar ingen roll hur hårt jag jobbar. Trots att jag är egen så kan jag inte påverka min egen lön särskilt mycket. Och framförallt så kan det falla på 2 sekunder. Det fick jag svart på vitt när jag fick en vattenläcka på min salong. Ingen inkomst, ingen lön. I samma veva så drog jag igång min business vid sidan av. Jag insåg snabbt att jag måste ha en backup eller en fallskärm. Och precis så såg jag det från början som ett sidoprojekt. Inte visste jag att det skulle generera så mycket mer. Det lät alltid för bra för att vara sant. Känner du igen det? En annan sak som har drivit mig är att kunna vara mer med min dotter Molly som idag är 4,5 år. Tanken på att träffa henne 2 kvällar i veckan och på helgerna känns bara väldigt märklig. Det var inte därför jag skaffade barn. Jag vill ju vara med henne så mycket jag bara kan. Alla de som kunde jobba hemifrån ibland. Eller som kunde vara med på pepparkaksbaket i december. Det kunde ju aldrig jag som frisör. Men så förändrades ju allting. Från att aldrig kunna vabba, aldrig se sommaravslutningen, aldrig vara hemma på studiedagarna, aldrig kunna ta rejäla semestrar, till att vakna av mig själv utan någon veckoklocka, fler dagar än inte. Att kunna äta frukost och dricka kaffe i lugn och ro tillsammans med min dotter. Inte oroa mig över lönen, inte oroa mig över framtiden eller att bli skadad. Wow! Det kallar jag livskvalitet. Jag jobbar med ett företag som heter Forever Living. Grundades av en man som heter Rex, lite över 40 år sedan. Forever Living är idag AAA-rankat, vilket är otroligt få företag som faktiskt lyckas med. Rex var själv en väldigt framgångsrik man, men han ville göra skillnad. Han ville att fler skulle få möjligheten att starta egna företag som man kunde lyckas med utan att behöva gå in med ett stort startkapital. Forever har otroligt god ekonomi och har funnits i Skandinavien i över 20 år. Visste ni att Forever är en av världens största aloe vera-odlare? Närmare 60% av all aloe vera odlas på deras plantager. Det innebär att jag kan gå ut och säga att jag säljer världsledande aloe vera. Förstår ni hur stolt jag är över att säga det? Forever Living finns i ungefär 170 länder idag. Vilket innebär att man kan jobba vart man vill i princip. Det första som jag kom i kontakt med det var produkterna. Jag själv tillhör den skeptiska naturen. Och jag vill alltid prova innan jag säger varken bu eller bä. Och så var det ju även i det här fallet. Men jag blev totalt golvad. Inte bara av kvaliteten, men också hur generöst företaget är. Jag blev också förvånad över hur många som faktiskt redan kände till det och använde flera av produkterna. Själv hade jag inte ens kommit i kontakt med företaget alls tidigare. Jag började med hudvården, men jag ville såklart testa mer och mer och mer. Och inte en enda gång har jag blivit besviken hittills. Inte nog med det så erbjuder Forever 90 dagars nöjd kundgaranti. Vilket ger dig och mig som återförsäljare en enorm trygghet. Din kund kan prova produkterna i 90 dagar och är de inte nöjda så får de pengarna tillbaka. Vet du något annat företag som erbjuder det? Produkterna innehåller den allra finaste innergelén från den allra finaste aloe veran. Det finns någonting för alla och sortimentet är noga utvalt. Forever besprutar inte sina plantager. De utarmar inte jorden utan de använder växelbruk. Känner du någon som gillar skönhet, träning, hälsa, hår, sitt eget hem? Du ska snart få bekanta dig med produkterna, men visst var det ganska många som dök upp i ditt huvud just nu.
En stor fördel med att jobba med network marketing är att man har inte en massa mellanhänder. Som jag på salongen till exempel. Mina schampon har säkert gått via 4 olika led. Och alla de ska ha betalt. För att inte tala om produktionen och marknadsföringen. Men for every living så är det forever. Och det är du som får betalt. Därför så kommer ju också pengarna ligga i kvaliteten på produkterna. Något som jag insåg som frisör är att min tid kommer aldrig kunna bli mer. Men försäljning kommer alltid att kunna öka. Du kan alltid fördubbla din försäljning. Men du kan aldrig dubbla din tid. Fördelen med vår arbetsmodell är att det alltid finns minst en coach som hjälper dig. Han eller hon som har bjudit in dig att titta på den här presentationen kommer hjälpa dig att hitta din väg. Det allra bästa med Forever är att de finns där för dig. Gillar du att jobba med events eller marknadsföring? Kör på det. Gillar du ledarskap och utveckling? Kör på det. Gillar du sociala medier och influencers? Kör på det. Gillar du klassiskt kundbemötande och försäljning? Kör på det. Gillar du att resa, träffa nytt folk? Allt är möjligt. Forever har en intern valuta som kallas för CC eller Case Credits. Den är helt oberoende av valutakurser eller inflation. En produkt har samma CC-värde i alla länder. I vår arbetsmodell så finns det olika nivåer som du kan uppnå. Som nybliven FBO börjar du alltid med 15% rabatt. Om du lägger en order på över 2 CC så kommer du uppnå nästa nivå när du får 35% rabatt istället. Då har du blivit Assistant Supervisor. Nästa nivå kallas för Supervisor. Och då behöver du lägga 25 cc inom loppet av 2 månader. För att bli assistant manager så behöver du lägga 75 cc inom loppet av 2 månader. Och för att bli manager så behöver du lägga 120 cc på 2 månader. Eller 150 inom loppet av 3 eller 4 månader. När du sedan har blivit manager, det är då det börjar hända häftiga saker. Du kan aldrig backa. Det vill säga, om du får lite tid över och lägger in en högre växel. För att till exempel jobba från assistant supervisor till supervisor så kommer du aldrig bli assistant supervisor igen. Även om du tar en paus helt och hållet i en hel månad. Därför tror jag att detta jobbet kommer passa dig. Du anpassar dig helt efter ditt liv. Vill du veta mer om de olika nivåerna så tycker jag att du ska ta kontakt och prata med den personen som har bjudit in dig till den här presentationen. Så ni kan gå igenom det riktigt noggrant. Men när du är manager, då kan du kvalificera dig till någonting som heter incentives. Vi skulle också kunna kalla incentives för morötter. Har du någonsin fått ett erbjudande från din chef? Att du skulle kunna få åka på en gratis resa med allting betalt, 5-stjärnigt och du får fickpengar också? Nej, men Forever erbjuder det. Eller vad sägs om att få bilen betald i 36 månader? Eller ledarskapsutbildning i världsklass? Eller någonting som lockade mig väldigt mycket? En bonuscheck baserad på det arbete som du har lagt ner. På riktigt. Jag menar alltså att du får precis vad du är värd. Och lön för mödan, så att säga. Det är ytterst ovanligt i ett traditionellt arbete. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag trodde nog att de här incentives låg ganska långt fram i min framtid när jag startade. Men jag brukar också ge mig 1000 på att nå mina mål på ett eller annat sätt. Det är ju gratis, så varför inte? De väntar ju där på mig och om jag kan få en gratis resa, varför skulle jag inte försöka åka på den? Men du kan ta det helt och hållet i din takt. Det behöver inte heller gå fort. Har du bara 1 timme om dagen att lägga ner, då bygger du upp din business på det sättet. Har du 2 timmar i veckan, då börjar du med det. Har du 5 timmar om dagen, då börjar du med det. Man kan göra på lite olika sätt när man startar, beroende på vad som passar dig. Viktigast är att du har en dialog med din coach, alltså personen som presenterade det här för dig. Många börjar med en startbox som heter Top 8. Den garanterar dig 2 cc med en gång. Och varför man vill komma upp till 2 cc, det är ju för att du ökar din försäljningsmarginal och därmed också tjänar mer pengar. Produkterna i Top 8 är deras 8 bäst säljande produkter, så det är riktigt smart att haka på den. Du kommer få sålt de produkterna hur lätt som helst och du kommer också vilja använda dem själv. Vill man köpa produkter för eget bruk, då gör man det. Men försök att lägga dig runt 2 cc så kommer din försäljning dra igång med raketfart. När jag startade min frisörsalong så hade jag inte möjlighet att starta upp den businessen för 5 000 kronor. Inte ens 50 000 eller 500 000.
Men jag kan avslöja att jag tjänar redan mer pengar på det här än vad jag gjorde under mitt första år på salongen. Ett annat alternativ är att fråga sin coach snällt. Finns det något annat sätt att starta på? Jag utbildar mitt team i olika lösningar hela tiden, så fråga. Som jag pratar om hela tiden så har du en coach. Det första du ska göra nu är att be han eller henne att hjälpa dig sätta igång. Hur registrerar du dig? Hur beställer du? Hur funkar portalen? Och boka in dina allra första möten med dina kunder. Antingen drar du ihop ett gott gäng och kör fotspa, ansiktsspa eller pratar lite kosttillskott. Eller så träffar du dina vänner en och en och visar dem de fantastiska produkterna. Men det är ett jobb. Du måste gå till jobbet och du måste prioritera in tid för ditt jobb. Även om det är någonting vid sidan av något annat. Du har världens möjlighet i ditt knä just nu. Ta den och forma den till någonting fantastiskt. Kontakta mig om du inte vet vem du ska vända dig till. Eller om du bara har snubblat över den här videon men känner liksom att ja, wow, det här är någonting för mig. Kom, var med i mitt team så kommer jag hjälpa dig att lyckas. Jag har ett väldigt framgångsrikt team och vi har väldigt, väldigt roligt ihop. Den här gemenskapen som man känner med Forever, den är helt otrolig och det ger en sån härlig energi. Nu vill jag önska dig ett stort lycka till. Jag tror på dig.